No, no, smažil som trošku rostovo, s tým spádom, mám sem. Before last thing. Oj, vad fint du har Vi ska ju få en sån här matfilm. Ja, vi ska koka i. Jag sitter på dit och det ser så fint ut. Jag vill ha till ett barn! Gud, vad bra det går på oss.